Men nu ska du åka till Island på måndag kanske? På söndag. På söndag redan. Berätta lite om stämningen i Island. För ni har två hemmamatcher mot Tyskland först och sen kommer Tjeckien. Ja, precis. Borta då vann vi ju 3-2 mot Tyskland och så gjorde vi 1-1 mot Tjeckien. Så vi har allt i våra egna händer. Men jag är inte helt säker om oavgjort blir, då måste vi nog vinna sista. Så jag är inte helt säker om vi blir 1 eller 2 då i gruppen. Men det är självklart vi försöker gå för vinst mot Tyskland. Samtidigt är vi medvetna att vi är ju underdogs i matchen. Det var ni i Wiesbaden också. Ja, jag tror att alla lag som heter Tyskland är underdogs. Men det är jättebra stämning på Island och vi har längtat efter den här matchen i mer än ett år skulle jag säga. Eller sedan vi mötte dem sist. Och det är jättestämning i hela landet. Jag tror det har blivit 6-7 tusen biljetter redan sålda till matchen och så bra biljettförsäljningen aldrig gått tidigare när vi ska spela och så vi förväntar oss att det blir fullsatt i Reykjavik så det är jättekul. Det är lite personella förändringar nu för Dagny som gjorde 2 mål i Tyskland, hon är inte med, hon har blivit mamma, mamma ledigt så att säga. Ja. Men Jennifer Marojan saknas också läste jag i Tyskland. Ja, hon hade nog sjukdom. Ja. Ja, alltså det har vi haft i laget sedan precis innan EM. Vi har haft en generationsskifte och det var framförallt på grund av många korsbandsskador tyvärr. Och mammaledighet, det var nu fyra spelare som faktiskt blivit mammor. Och så har vi tyvärr, nu var cupfinal på Island för 1 eller 2 veckor sedan som vi fick en nyckelspelare i korsbandsskada. Så vi har lite skador där och det är tråkigt för det är självklart att vi är inte samma brett som Tyskland och det är inte att en spelare tar någon spelares plats och det blir samma nivå tyvärr. Vi har kanske 30 riktigt bra spelare skulle jag säga och så blir det ju lite glatt. Det är svårt att ha kanske, jag vet inte hur många lag Tyskland skulle kunna ställa på och samma nivå skulle hållas. Så i vissa positioner kan jag erkänna att vi kanske inte har samma bredd. För det är ju, även om Marjan saknas så har de ju fortfarande Debrets och ja. Svenja Hot och hur de än heter. De är jättebra. De har otroligt starkt lag och de här yngre tjejerna som kommit in istället, de är absolut inte sämre tycker jag. Fast EM gick ju inte så bra för er och det gick inte heller bra för Tyskland. Och jag kommer ihåg den här matchen mot Österrike i Rotterdam som jag såg med Island. Mm. Ni förlorade ganska tydligt och då var det någon som frågade tränaren are you going to resign now? Och han sa att if you show me someone who's better for this job then I can go but ja men han har ju faktiskt fått ett nytt jobb som är väldigt tråkigt för oss. Han tog ju över herrlandslaget med Erik Hamrén men han fortsätter med oss nu tills kvalet är över så får vi se vad som händer om vi tar oss till VM. Men för mig är den absolut bästa vi har och Österrikes matchen var ett mental konkurs kan jag säga. Vi tog liksom inte upp oss efter förlusten mot Schweiz och det enda han kanske ångrar är att inte ha låtit kanske de som inte fick spela första 2 matchen få spela den matchen. Han satsade på startelvan för att ge oss lite revansch då, vi som spelade. Men, nej, men ni kommer tillbaka stort efter ja, EM. Så det tycker jag är en av vår bästa comeback någonsin. För vi var väldigt, väldigt långt nere efter EM. Vi hade stora förväntningar där. Så vi tänkte oss shit happens, nu är det VM som gäller. Och där började vi ju väldigt bra och jag tyckte att 2 månader senare att kunna gå borta mot Tyskland och göra 3 mål. Det är otroligt. Ni ledde med 3-0 eller hur? Sen gjorde de det var 1-1 sen blev det 3-1 till oss och så 3-2. Och sen var det ju synd att det blev 1-1 mot Tjeckien, men Tjeckien är väldigt bra lag också. Jag tyckte inte att det var, alltså klart jag kan säga att jag tyckte vi förtjänade vinst, men om man tänkte på matchbilden var det väl oavgjort. Som är rättvist, så de är inget lag vi tar heller för givet. Nej, att vi ska man vinna. Man ser ju Champions League, de har ju 2 lag som spelar jämnt i Champions League nu också. De har bra spelare, och speciellt offensivt tycker jag. Jag tycker de har bra passningsspelare och vi har lite möjligheter att göra mål på dem. Men vi får inte slarva bakåt för de kan verkligen göra mål. Lycka till! Tack så jättemycket!